Cellplasten, ja, den kan återvinnas på två sätt. Antingen så maler man helt enkelt ner cellplasten och så gör man ny cellplast av den. Eller så kan den också förbrännas. Den enda restprodukten man får då är koldioxid och vatten. Men givetvis så är det inte liksom i öppna spisen, utan det här ska ju till ett värmeverk och då får man även värme av den. Mycket bra.